Alla skyltar och trafikmärken delas upp i grupper som vi kommer att gå igenom i ordningen: varningsskyltar, väjningsskyltar, förbudsskyltar, påbudsskyltar, anvisningsskyltar, lokaliseringsskyltar, tilläggstavlor. Varningsskyltar. Varningsskyltar är alltid en triangel med gul bakgrund och röda kanter. Den kan påvisa att reglerna ändras eller att det finns någonting längre fram som du bör vara beredd på. Exempel. Varning för övergångsställe. Placeras ofta på en väg med hög hastighet eller skymd sikt och varnar för att det kommer ett övergångsställe längre fram. Du bör därför ha ökad beredskap och vara redo att stanna om det är folk vid övergångsstället som ska korsa vägen. Varning för olycka. Den här skylten sätts upp innan en olycka för att förbereda dig på att anpassa din körning. Det kan vara att det blir köbildning, att du behöver byta körfält eller sänka farten för att kunna passera på ett säkert sätt. Varning för korsning. Skylten sätts upp innan en korsning där högerregeln gäller. Anpassa farten och var beredd att stanna om det kommer trafik från höger. Väjningsskyltar. Väjningsskyltar har olika form och utseende, men betyder att du eller någon annan förare ska väja eller stanna för annan trafik. Exempel. Väjningsplikt. Placeras i korsningar för att visa att du som förare måste släppa fram trafik från alla riktningar. Det gäller även cyklar. Sakta in i god tid innan korsningen för att visa andra trafikanter att du har för avsikt att släppa fram dem. Stopplikt. Placeras i korsningar eller innan järnväg och påvisar att du måste stanna samt att du har väjningsplikt mot all trafik. Sakta in i god tid och stanna vid linjen om det finns någon, annars i höjd med skylten. Kör inte vidare förrän du har säkerställt att du kan köra vidare utan att utgöra ett hinder eller en fara för övrig trafik, inklusive cyklister. Huvudled. Placeras på vägen du kör på och betyder att all korsande trafik har väjningsplikt. Skylten upprepas vid varje korsning och upphör genom skylten huvudled upphör eller genom annan väjningsskylt. Trafiko hjälper dig med varje steg till körkortet. Boka körlektioner, kurser och plugga teori direkt i mobilen. Ladda ner Trafiko-appen och spara 1000-lappar jämfört med en traditionell trafikskola. Förbudsskyltar. Förbudsskyltar är ofta runda och börjar gälla vid märket och slutar gälla vid nästa korsning om ingenting annat visas på exempelvis en tilläggstavla. Exempel. Infartsförbud. Skylten sitter där det är förbjudet att köra med alla sorters fordon, inklusive cykel och moped som ska ledas den biten där förbudet gäller. Infartsförbudet gäller i den riktning där skylten sitter uppsatt. Som förare får du välja en annan väg. Hastighetsbegränsning. En skylt som visar hastighet visar högsta tillåtna hastighet, exempelvis 70 km i timmen. Som förare har du ansvar att anpassa farten efter sikt, trafik och väderförhållanden. Skylten gäller tills annan hastighet visas eller tills du möts av en skylt som visar gågata, gångfartsområde, tätbebyggt område eller motorväg. Parkeringsförbud. Skylten gäller på den sida där skylten sitter uppsatt och visar att det är förbjudet att parkera. Du får stanna för att exempelvis släppa av en kompis, men inte parkera. I vissa fall finns det tilläggstavlor som visar undantag för förbudet, såsom dagar, tider eller fordonsgrupper. Påbudsskyltar. Påbudsskyltar är runda med blå bakgrund och en vit kant.
De visar vad man måste göra vid eller i nära anslutning till den specifika skylten. De finns också till för att visa vilka trafikanter som får vistas i ett specifikt område eller på en väg. Det sista exemplet visar en sån skylt. Exempel. Cirkulationsplats. Skylten sitter uppe i anslutning till en cirkulationsplats och visar åt vilket håll du behöver köra. Planera din körning genom att placera dig rätt inför att du kör in i rondellen. I anslutning till den här skylten finns oftast en väjningsskylt som visar att du måste lämna företräde för trafiken i cirkulationen. Körfält höger. Används för att förtydliga hur du får köra, speciellt om det finns fler körfält att välja på. Skylten betyder att du får använda körfältet till höger om märket. Gångbana. Bana enbart för gående. Det finns liknande skyltar för bussfil, skoterled och cykelbana. Det betyder att du med bil inte får köra på eller inom det markerade området, med undantag för om du ska korsa banan för att exempelvis svänga. Anvisning. Anvisningsskyltar visar vad som gäller vid en plats, väg eller vägsträcka. Exempel. Tätbebyggt område. Skylten betyder att området efter skylten fram till skylten tätbebyggt område upphör kommer omfattas av vissa regler. I tätbebyggt område gäller bashastigheten 50 km i timmen, om inget annat anges. Om det finns förbudsmärke i anslutning till märket så gäller det inom hela området. Återvändsväg. Skylten sätts upp på en sträcka där vägen upphör eller stängs av, utan möjlighet att svänga av innan dess. Du bör därför välja en annan väg innan skylten, eller vara beredd på att vända för att köra tillbaka. Sammanvävning. Märket visar att antal körfält i samma färdriktning minskar eller löper samman. Som förare måste du anpassa din körning och samarbeta med fordon som kommer från det andra körfältet. Blixtlåsprincipen tillämpas, vilket betyder att ni med ömsesidig hänsyn gör plats för fordon från båda körfälten i det sammanfogade körfältet. Lokalisering. Lokaliseringsskyltar visar vägen till ort, plats eller inrättning. Exempel. Orienteringstavla. Skylten sitter ofta ovanför vägen innan en korsning eller cirkulationsplats och visar var de olika körriktningarna tar dig. Som förare ska du så snart som möjligt planera din körning utefter den riktning du ska i och eventuellt förbereda ett körfältsbyte. Skylt för enskild väg. Skylten är gul med en röd kant och anger riktning och mål av enskild väg. Som förare har du rätt att köra på enskild väg, men du måste vara beredd på att väglaget kan ha sämre kvalitet samt att det kan saknas skyltar. Enskilda vägar underhålls inte av kommunen utan av personen som äger marken eller en lokal vägförening. Minskning av antal körfält. Skylten sätts upp innan eller i anslutning till att antalet körfält på vägen du kör på minskar. Gäller det en tillfällig trafikomledning kan skylten vara orange, men har samma innebörd. Som förare ska du samspela med trafiken för att underlätta för andra att samsas i det gemensamma körfältet. Tillägg. Tilläggstavlor finns i anslutning till andra anvisningar för att förtydliga vad skylten betyder. Det kan vara datumbestämmelser eller visa vilka fordon som behöver anpassa sig. Exempel. Avstånd. Tilläggstavlan visar hur långt avstånd det är till det som visas på huvudtavlan. Det kan vara en varning om övergångsställe med en tilläggsskylt som anger 100 meter. Det betyder att om 100 meter kommer ett övergångsställe och du bör sakta ner och köra med höjd beredskap.
Vägars fortsättning. Märket visar att huvudled fortsätter i annan riktning efter korsningen och sitter som ett tillägg till huvudledsskylten. Som förare ska du vara uppmärksam på trafiken runt dig och anpassa din körning efter rådande regler för huvudled, såsom att lämna företräde. Tidsangivelse. Skylten anger när anvisningarna på skylten ovan gäller. Det kan vara parkeringsförbud, där tilläggstavlan anger när förbudet gäller. Svarta eller vita siffror utan parentes gäller på vardagar. Detta är vanligtvis måndag till fredag, om det inte är en helgdag som infaller på till exempel en tisdag. Svarta eller vita siffror inom parentes gäller på lördagar och dag före helgdag. Röda siffror gäller på söndagar och helgdagar.